Hallå? Så här, det är Sompa Bänkes polare. Vad är det kommit till? Mackan som hade bra grejer från förra veckan? Ja, sorry. Ja, det är Mackan. Det var roligt. Ringde jag som en komedist eller? Du, Mackan, jag bänkar så man kan krita en sjua tills på tisdag. Går det bra eller? Ja, det går bra. Ja, men fan vad bra. Du säger, jag har en sån 3-hjulig cykel men jag siktar häng kvar ett sekund bara. Du backar, jag kan komma hem till dig med cykel. Var bodde du? Haparanda eller? Jag är där på 10 minuter. Det låter som du också fick höga bänkens grejer. Det är jävligt roligt tycker jag. Jag tycker humor och grejer. Men jag sätter sig på en till halsen du vet. Okej, okay. vi står vid Värtahamnen just nu. Ja, men vad fan är det? Jag kommer där på 12 minuter kan vara där. Ja, men... Jag ska bara kolla luftet i däckan. Vänta en sekund. På din cykel? Ja, visst, min cykel är jävligt bra. Man kan bygga upp till en tandemcykel och ställa till tandemläkare. Det var roligt va? Då har vi kommit till ett person som kan vara på en vacka. Kom till Värtahamnen, vi ses där. Jag är där 3 minuter. Hej då. Ja, hej. Ska vi se, hallå? Jag tar som på bänkens polare. Jävligt sagt, det är nackas. Hallå? Jag pratar med, jag har kommit till rätt nu igen. Ja, du har kommit till Mackan. Mackan, jag står i Värtahamn och vad fan är det som händer? Jag står i hela Värtahamnen, så här. Från norr till söder till väst. Det betyder hela spektrumet. Var det någonstans? Jag ser inte dig. Nej, vi var tvungna. Kan vara där om 30 sekunder? Vi var tvungna att sticka till... Det är Plattan. Sticka, vad ska ni sticka? Det är Plattan. Det är Plattan. Ja, den kan jag. Då har jag bott på. Jag menar närhet. Jag säger inga namn. Bänkertoppen. Ja, men det gjorde jag inte alls. Hur lång tid ska vara där, så du? Men kom hit. Nu. Ja, men kom. Ja, kom så fort du kan. Jag har en pre-workout kvar. Vänta. Du, jag tog en sån här PVO, men det kommer att 4 minuter kommer jag vara. Grymt. Jag håller en svart vit här utan att jag står inte på vitt. Om du inte hittar mig så kan du leta efter en kille som springer på din trappen. Ja, vi hörs snart. Kom till Platta. Ja, då ses vi där. Hallå? Ja, det är Tompa igen. Vad fan är det står någonstans? Jag står på den svarta rutan där man trappar. Ja, oj, titta, så massa bilar här borta. Du jobbar inte med den här killen. Vänta en sekund. Man kan dra en liten nyckel här utan att farbror blåser. Det ser ut som att de går runt med en kikare upp i diamant liksom. Men du, så, du alltså, vi har ljugit för dig. Det är inte Mackan där. Vad säger du? Vad säger Mackan? Det är inte Mackan. Det är Erik och Darja. Du får inte, jag skiter i vad Erik och de säger. Men du Mackan, du fan du är 100 ju. Bänkar har sagt att du är bra kille. Det är bigga business det handlar om. Fattar du själv? Du kan ju inte bara dra dig ur. Du har ju fan varit med sin littepara fan. Kompis, mår du bra? Jag mår bra, vad fan, det ska jag säga. 40 med 3 pre-workout, så jag bränner bättre från förra veckan. Du är med i radio. Ja, det är jag hela tiden kan man säga, fan. Jag var med på TV en gång 89, men då kastade de ut mig. Vadå, ska du vara, men fan Macka, ska du börja på radio? Det är inte Mackan, det här är Erik på Power. Ja, Erik har Power, men se åt om man kan bli av med det jävligt snabbt om jag och Mackan kommer i på en sekund, eller Macka? Vi får släppa dig här nu alltså. Vill du säga någonting till våra lyssnare? Ja, det kommer jag absolut göra. Jag kommer stå här fram till klockan 11. Så om det är någon som har bra grejer så kan jag och Mackan fixa det. Knatch. Vadå? Har du... Mackan, vad konstigt låter? Jag är lite förkyld. Ja, jag också kan man säga. Det är för det här sprayade mig hela tiden. Och jag får inte ha fått i nacken och mycket att skratta till det. Ja. Du, hörru, tack för att du... Fan, jag glömde mina nycklar i Värtahamnen. Ja, men du får sticka dit och hämta dem. Ja, jag är där på 30 sekunder. Ja. Gör sig.